Är det fredag igen? Redan? Oh, jag blev helt chockad nästan. Det är fredag igen. Och det känns som att det var jättekort tid sedan jag var i Lysehamn. Och på nyår gjorde min första video. Och det är redan en vecka sedan. Och jag känner mig jättepeppad på det här nu. För allas video har varit så himla bra. Det här kommer bli skitbra. Idag är nördigt för att... För det första så har jag lånat jättemycket böcker från biblioteket. Först lånade jag massa böcker. Så här. Och sen så hittade jag två på rean. Och då blev jag jätteglad av det här prinsessstolen. Och därför tycker jag att det är så himla synd att jullovet är slut. För annars skulle jag kunna läsa jättemycket hela tiden. Men nu måste jag gå i skola istället. Och det känns lite tråkigt. Men det är så himla mysigt att sitta och läsa när det snöar ute. Det är verkligen det. Idag är det lite smått töntigt också. För att, ja, ni vet om Charlie så coola och Nermon är. Men i alla fall, de ska göra en musikvideo i Covent Garden i London. Och grejen är att när jag var i London i början av december, då var jag jättenära där typ ganska mycket. Så det känns jättefint att de är där liksom när jag åkt hem. För jag skulle jättegärna fylla på där. För grejen är att de söker så här, eller de ville att så många tjejer, unga tjejer skulle komma dit som möjligt. Så de kunde ha så massa fangirls där typ. Ja, och jag hade kunnat vara där, för jag hade kunnat vara jättebra fangirl och sådär. Och det känns jättetöntigt. Men det är typ dagens töntiga om man skulle kunna säga något sånt. För att jag har sörjt det lite grann också. Idag. Men jag hade på mig... Jag hade på mig min Johnny Durham t-shirt. Så det kändes lite bra i alla fall. I England har jag inget så här att prata om. För det har inte hänt så där överdrivet mycket sen jag gjorde en video förra gången. Och jag är lite smått rädd för att jag inte kommer ha någonting att prata om. För alltså grejen är att liksom, i varje vecka som går så det händer inte så där överdrivet mycket i mitt liv. Då. Så att jag kommer ha lite smått liksom... Svårt att hitta på någonting och prata om varje fredag. Men alltså, om ni kommer på någonting som skulle kunna vara intressant, alltså kanske någon som inte är med i We Must Not Be Named, då skulle ni gärna kunna få posta en kommentar och kanske komma på någonting som jag skulle kunna prata om någon gång ibland. För att mitt liv är lite sådär händelselöst, känner jag nu. Jag kom på, alltså, jag tänkte alltså, att ja, men jag har jättemycket saker att prata om. Det är ju lätt. Men nu sitter jag här och bara, ja, nej men... Jag kan berätta om att idag började jag skolan och det var första dagen efter jullovet och det är lite fel att det var på en fredag. För att imorgon är det ju helg och så då blir, men det blir som extra jullov känns det lite grann som just nu. För det känns ganska bra och det är ganska skönt för då har man liksom en dag så måste man ju gå i skolan men sen har man jullov igen känns det som. Och det tycker jag är bra för att då kan jag redigera filmen. Om jag hinner det, för nu är klockan 10:11. Men jag klarar det här. Jag vet att jag gör det. Om inte YouTube typ failar och vill ha jättelång tid på sig och att lägga upp min video. Men jag tror att det här kommer gå bra. För att det känns som att det går bra. Jag vet. Jag kommer på att idag så har jag lyssnat. Alltså jag håller på att få värsta obsession med Jumet 6. Jag vet inte riktigt. Hur det känns, men just nu känns det väldigt bra. För jag tycker verkligen om deras musik. Och jag typ... Alltså, ifall ni inte har lyssnat på dem. Så tycker jag definitivt att ni ska göra det. För det är verkligen... Åh, de är så himla fina. Och jag får typ såhär rysning. Jag bara tänker på dem. Och det känns lite dåligt. Men det jobbiga är att de är med jättemycket i nyaste numret av Kerrang. Och grejen är att den kommer en vecka för sent till Sverige. Så den kommer liksom en vecka efter att den släpps i England. Till Sverige. Och det är helt jobbigt, så måste jag vänta en hel vecka. Jag vill läsa om dem nu och så blir jag så avundsjuk på alla på Daily Boost. De typ skriver, oj där köpte jag nya numret av Kerrang. Jag sitter här hemma i Sverige i kylan, i snön. Och bara, jag vill också ha det. Jag vill också läsa om Jumet 6. Jag känner att det här kanske inte var den allra bästa videon jag någonsin gjort. Men klockan är 11:03 och jag måste typ redigera den här också. Så jag känner mig lite stressad. När vi börjar med utmaningar och teman och sånt där, då kanske det blir bättre. Och vi ses imorgon, Laura!